Nu, något helt annat. Förväntningarna har ju varit enorma ända sedan beskedet kom att det blir den fjärde millenniumboken, uppföljare till Stig Larssons tre världssuccéer om superhackan Lisbeth Salander och journalisten Mikael Blomqvist. Boksläppet som skedde i natt lär vara det största i världen i år, och det har föregåtts av en marknadsföringsapparat och ett hemlighetsmakeri av sällan skådat slag. Och det i sig har väckt kritik och till och med bojkott. Jag säger välkommen till David Lagercrantz. Tack, vad trevligt att vara här. Författare till denna bok som vi äntligen får visa upp, Det som inte dödar oss. Ja. Varför sa du ja till att skriva den här boken? För att jag inte kunde säga nej, för att jag kände direkt, hade jag gjort det så hade jag ångrat hela mitt liv. Jag har väl haft något ledord i mitt liv, så är det follow the fire, följ din person. Med böcker ska det vara som i kärlek. Jag kände när jag gick hem och förstod att det var allvar, så växte en feber i mig som jag nästan aldrig har känt. Men jag har nästan aldrig varit så besatt. Nej. Alltså jag kände tveksamhet hur jag skulle klara det. Alltså jag hade perioder där jag var så skräckslagen så jag höll på att dö, och jag föreställde mig att alla skulle håna mig och komma efter mig och säga att jag är en skam och att jag inte kan följa upp honom. Men det lärde jag mig redan när jag skrev om Göran Kropp en gång i tiden, att när man är skräckslagen, när man är i fara, då skärper man sig. Och det gjorde mig bättre. Det som en journalist för en deadline, en viktig story, det skärpte mig. Jag var livrädd, men det gick inte att säga nej till det uppdraget. Follow the fire, säger du. Ja. Och nu kommer frågan som gör dig vredesarg. Ja. Man brukar också prata om follow the money. Ja, men alltså, jag hade det väldigt bra. Jag är inte så mycket ute efter att köpa Ferrari. Jag hade det väldigt bra. Så att, alltså, för mig var det bara en person. Jag gillade också att ta risken. För jag vet att risken höjer mig. Det är sådana personer som jag har intresserat med hela mitt liv. Som har vågat tänka nytt, utmana, testa gränser. Men det är klart att det är pengar i detta projekt. Det är ju business, och det är ju en egendomlig situation. Tyvärr litterärt lagd, utan mer intresserad av de där bitarna. Ja. Hur mycket pengar är det att skriva en sån här bok? Ja, men vad ska vi säga då? Vi har en första upplaga nu på 3 miljoner, tror jag, ungefär i världen. Och det är klart att jag har ju en del av de böckerna, så det blir väldigt mycket pengar. 30 kronor per bok eller sånt? Nej, men det är 20 kronor kanske, jag vet inte. Så det är klart att det blir mycket pengar. Och men för mig, ska vi säga bara då, om vi nu tar den här debatten, det goda med det här är ju att det sätter ljus på Stig Larssons författarskap. Moglidens del, alltså den andra delen av parten, går till Expo, som är ju Stig Larssons livsverk och som blir en allt viktigare tidning idag när vi har en växande främlingsfrihet. Men hittills har en väldigt liten del gått till Expo. Nu går ju alla deras intäkter, det kommer bli väldigt mycket pengar. Det kommer bli väldigt mycket pengar och fighta de mörkerkrafterna som har tagit in sig i riksdagen. Och jag kommer skänka en stor del av mina pengar till läsrörelsen. För det är det vackraste som har hänt, men jag tror ju att jag med Zlatan-boken fick en ung generation att börja läsa. För jag tror ju på litteraturen. Jag tror att litteraturen är på väg in i samhället. Om vi tittar på den litterära sidan av det här projektet då. Ja. Men jag måste bara stanna kvar i Stig Larsson. Alltså, det är ju många som menar att den här boken aldrig skulle ha skrivits. Det har sagts mycket om detta. Om att man vanhedrar hans minne och att hans karaktärer i hans böcker skulle kunna leva vidare på egen kraft, av egen kraft. Ja, det kanske de skulle kunna göra, men jag brukar ju säga sådär, fundera på om Conan Doyle eller Conan Doyles änka sa, rör inte Sherlock Holmes, gör ingenting av honom. Vad hade funnits kvar? Det är klart att hans ikoniska kraft har vuxit, precis som superhjältar. Man hittar nya djup, precis som det var med de gamla grekiska gudarna. Så finns det vissa gestalter vi vill återvända. Men jag respekterar att man har olika principer. Man har olika etiska tankar om detta. Och jag välkomnar diskussionen. Och jag tycker det är underbart att man diskuterar litteratur. Men hur tänker du? Alltså, och varför ska litteraturen vara så helig? I filmen gör man det hela tiden. Ja. Ständigt återkommer man till ikoniska karaktärer. Men litteraturen menar att har fortfarande liksom det heliga över sig. Men många menar att du just skriver om karaktärer som andra har skapat. Men varför kan du inte skapa dina egna berättelser? För att för mig var det här den största utmaningen jag fått. Jag märkte någonstans med Alan Turing-boken som vi talade om här sist, någonstans med Zlatan-boken, att jag blir en bättre författare när jag kolliderar mig själv. Tyvärr är det så, det kan bero på min depressiva karaktär. När jag skriver mina egna romaner så blir det för mycket terapi. Min kloka fru brukar säga att då blir karaktärerna för depressiva och gnälliga. Jag blir bättre när jag kolliderar. Man kan säga kanske inte att det är det finaste sättet att vara författare, men det är mitt sätt. Vad jag än gör så kommer jag fortsätta kollidera mig med andra universum. Få böcker kommer ju granskas så under lupp som den här. Hur säker är du på att du har lyckats?
Alltså jag är född att tvivla. Om författare ska tvivla och högmod går förfall. Det tror jag ibland visar sig sakerna som har skett. Jag tänker kasta dig över recensionerna. Lustigt nog så var Uppsala Nya Tidning ut med den första. De hade lyckats köpa ett exempel på Pressbyrån. Ja, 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 ja. Han landar i att, det verkar som att han tycker den var rätt spännande, så landar han ändå i att det är en dussindäckare med psykologiskt djup. Ja. Om man surfar ut... Ja, men det är, alltså, du får tänka på att Sverige, det är ett helt annat klimat utomlands. Jag förstår. Ja. New York Times, de skriver däremot att Salandro Blomqvist har överlevt författartransitionen intakta och är lika spännande som... någonsin. Vad bryr du dig av? Och Just Today, vad skriver de? Det vill du höra, va? Ja, vad skriver de? De skriver att om du inte hade sett... Ja, det där förstår jag varför du... Ja. Om de inte hade sett namnet på omslaget så hade man kunnat tro att det var Larssons eget hantverk. Mm. Är du, är det liksom, är Just Today, jag vill bara säga att Just Today ger mig 4 stjärnor av 4 möjliga. Och jag vet att det är fantastiska recensioner på väg in i Tyskland och England. Så det är klart att det, i Sverige så recenseras det här. Vad spelar det för roll för dig? Nej, men jag är uppvuxen, alltså det är en märklig situation för mig, uppvuxen med min far och mitt hem, att plötsligt vara representant för liksom bestsellerlitteraturen, för industrin. Jag är uppvuxen med tanken om litteratur ska vara kvalitet. Och det kommer att bli det viktigaste. Jag har slitit mitt blod för att det ska vara kvalitet. Jag har aldrig jobbat så hårt och ni får ni bedöma. Jag kan inte sitta och säga det. Mm. För att det är mitt jobb att tvivla. Jag ska ständigt vakna upp 4 och undra, kan jag skriva bättre? Kan jag göra det nästa? De här, men jag slet för att göra kvalitet. De här recensionerna och de som kommer. Jag menar, New York Times och US Today, det väger lite tyngre för mig än UNT. De här recensionerna och UNT. De som kommer, David Lagercrantz, kommer alla att jämföra dig med Stieg Larsson, naturligtvis. Det är på något sätt hela grundförutsättningen för ditt projekt. Mm. Hur mycket vill du ska vara Stieg Larssonskt i boken? Hur mycket ska vara Lagercrantz? Men grejen är ju mötet. Det är ju kollisionen. Och det är ju det som händer. Jag har sagt att jag blev inspirerad av Christopher Nolan, Batmans filmer. Som tog Batman-karaktären, den mytiska, men gav honom någonting nytt. Grävde i hans bakgrund, och det var ju något jag förstod tidigt, att Lisbeth Salander är ju inte bara en sån fantastisk person för att hon har en sån häftig personlighet, hon är också fantastisk för att hon har sån mytologi, en bakgrund, växande upp med denna onda fader som våldtar och misshandlar hennes mamma, och hon tvingas komma tillbaka och hämnas. Finns det inte en risk ändå med att överintellektualisera det där? Men om du tar, när man gör James Bond till en reflekterande intellektuell, så blir han ju lite tråkig också. Men jag har väl inte gjort någonting reflekterande. Nej, jag bara för mig var det väldigt viktigt att de som läser, och det är ju också vad nu den amerikanska pressen säger, att man känner sig hemma i millenniumuniversumet. Mm. Men det är samtidigt mitt, för får inte jag lägga min person i boken så blir det ju inte bra. Jag kan inte sitta hela tiden och tänka, Nu vill vi ha lite av det där millenniumuniversumet som du talar om. Jag skulle vilja att du läser en liten bit ur din nya bok. Vi kommer in i handlingen när Lisbeth Salander just har lyckats med konststycket att hacka sig in i NSA:s datorer, alltså det amerikanska... Nu ska vi se. Hon orkade knappt hålla sig upprätt, och med en svepande, hastig rörelse drog hon handen över bordet och betraktade likgiltigt hur flaskor och askkoppar for i golvet. Sedan tänkte hon på Mikael Blomqvist. Det var säkert spriten. Blomqvist brukade dyka upp i tankarna när hon var full, precis som gamla älskare kan göra på fyllan, och utan att knappt vara medveten om det hackade hon sig in i hans dator, och det var inte precis NSA. Sedan gammalt hade hon en genväg till honom, och först undrade hon, vad hade hon där att göra? Hon struntade i honom, gjorde hon inte. Han var historia. En attraktiv idiot bara, som hon en gång råkat bli kär i, och det misstaget tänkte hon då inte göra om igen. Nej, egentligen borde hon bara koppla ur sig och inte titta åt en dator på flera veckor. Ändå blev hon kvar på hans server, och i nästa ögonblick lyste hon upp. Kalle jävla Blomqvist hade skapat en egen fil som hette Lisbeth Låda, och i det dokumentet stod en fråga. Fortsättning följer. Fortsättning följer. Tack så mycket, David Lagercrantz. Du, vad har varit utmaningen med att teckna Lisbeth Salander?
Det har varit en fruktansvärd utmaning och det har varit det som har varit, gjort mig mest rädd. Jag har drömt mardrömmar om henne. Jag har tänkt att hon ska komma tillbaka och hämnas på mig för att hon inte känner igen sig. Du vet, jag har hållit på med henne och jag har kämpat med henne och i början satte jag för mycket känslor i henne och jag jobbade om henne och jag diskuterade med mina förläggare och jag försökte hitta koden. Och jag började ju långsamt förstå att Lisbeth Salander är bäst in action. Så det gällde ju att skapa scener åt henne. Du vet, hon är underdogen som slår tillbaka. Så att det är ju som liksom en actionhjälte överhuvudtaget. Det är inte bara storylinen, det är också det som... Alltså scenerna där hon växer. Så att, alltså Lisbeth Salander, jag vet, jag gick. Du vet, om jag försökte leva mig in i Zlatan och sa det är jag som är Zlatan, så försökte jag kaxa till mig. Men som du, Lisbeth. Men du letade efter scener, efter miljöer, efter sammanhang där Lisbeth Salander skulle fungera. Vad har varit grunden till din intrig? Vad hakade du upp det på som gjorde att du kände att jag kan göra det här? Jag fick en intrig. Jag har ju den här autistiska pojken nu som tittar på oss. Jag har varit intresserad av savanter som, precis som Lisbeth Salander, har en fotografisk blick. Och det kom ju från ett reportage en gång gjorde som journalist. Där jag intervjuade föräldrar till en autistisk pojke som en gång åkte förbi ett trafikhus som man kunde efteråt måla precis i detalj. Och den delen finns med i den här. Och vad tänkte, vad händer då om den typen av person blir vittne till någonting hemskt? Och sen hade vi ju Edward Snowden-skandalen. Vi hade ju hela det här nya samhället att vi ständigt är betraktade. Och då förstod jag att på Lisbeth Larssons tid så sker de värsta hackingattackerna av Outlaw som Lisbeth just. Idag sker de värsta hackingattackerna av staterna själv och av spionorganisationerna. Så jag förstod ju, vi levde i en värld där Lisbeth Salander behövs mer än någonsin. Till sist, David, vad tror du Stig själv hade sagt om det här? Det har jag absolut ingen aning om och jag vill inte tala för den döda. Det enda jag kan säga själv, och jag har respekt för Eva Gabrielsson och allt det där. Hade någon tagit tag i mina karaktärer som jag har skrivit och skrivit en fortsättning, då hade jag jublat. Då hade jag varit så stolt så jag höll på att spricka om mina karaktärer hade fortsatt att leva. Men jag har ingen aning om Stig Larsson och han kanske... Alltså, jag kan inte... Ja. Spelar inte så stor roll? Jag spelar roll. Jag är djupt ledsen. Det är min skugga i det här projektet. Det som har att Eva Gabrielsson är så arg. Jag är ledsen för det. Uppriktigt ledsen. Är du på gång med fler böcker? Jag är på gång med... Alltså, jag sitter i en situation nu som är ju nästan skamlöst privilegierad. För efter Zlatan-boken och efter den här så får jag förslag överallt. Vi har fem sekunder kvar, men visst, det blir väl två till i alla fall? Det har jag faktiskt ingen aning om. Jag kommer inte vara Stig Larsson hela mitt liv, utan jag ska slänga mig ut på ny okänd mark, kollidera mig med nya universum, men vi får se. Tack David Lagercrantz, klockan är 8.